Varmt välkomna till Globala torgets scen där vi ska fortsätta med program som handlar om de spännande projekten som bedrivs i kampanjen Världens barn. Vi ska ha ett samtal här på scenen tillsammans med organisationer som jobbar med barns rätt till utbildning. Men först ska jag berätta lite grann om kampanjen Världens barn. Världens barn är ju Radiohjälpens insamling och Sveriges bredaste kampanj för barns rättigheter runt om i världen. Insamlingen 2023 genomförs i ett unikt samarbete mellan Radiohjälpen och 13 olika biståndsorganisationer. Och tillsammans med tiotusentals engagerade och motiverade och fantastiska volontärer runt om i hela Sverige. Ni ser två av dem här, orangea västar, bössan i hand, allt i pepp och på gång. Vi samlar ju in pengar till Världens barn för att göra skillnad för de mest utsatta. Världens barn är också en gala, den sänds i SVT och Sveriges Radio P4. Och Riksinsamlingen, som är en förening av de här organisationerna, vi samordnar insamlingsaktiviteter, vi sprider kunskap som på det här seminariet idag. Vi tar fram verktyg för att så många som möjligt ska kunna vara med och delta i insamlingen. Föreningens medlemmar är de här 13 organisationerna och några av dem kommer ni få träffa på scenen här idag. I årets kampanj så är det dessutom så att varje krona blir dubbel. Axelius Foundation har gått in med en satsning där de dubblar varje insamlad krona. Från och med den 18 september till den 31 oktober så är det så att skänker du 25 spänn, då blir det 50. Det är ju en helt otrolig, unik möjlighet och ett sätt för oss att kanske kunna slå rekord i den här fantastiska insamlingen. Och vill du också vara med och slå rekord eller åtminstone vinna en tävling så skulle du kunna göra det genom att gå och titta på pelare nummer 2 räknat härifrån sett så sitter ett litet anslag med en QR-kod. Och vill du skänka pengar till Världens barn just här och nu så är du också med och deltar i en tävling där du vinner biljetter till galan i Stockholm. Galan kommer spelas in den 7 oktober och den leds av Fredrik Önnevall och Farad Ababi. Och på scenen så möter vi bland annat Måns Zelmerlöw, Clara Klingenström, Oscar Sia och Thomas Stenström. Den här vinsten består av 2 biljetter till galan, så missa inte den chansen. Vi ska titta på en liten kort film som beskriver också just Världens barnkampanjen och alla de projekt som är med. Och sen ska vi titta närmare på 2 av projekten. Varmt välkomna! Till följd av konflikter, klimatförändringar och katastrofer tvingas miljontals barn fly från sina hem och allt fler barn går och lägger sig hungriga. Insamlingen för Världens barn går därför till akuta och långsiktiga insatser som stärker barns hälsa, ger dem möjlighet att gå i skola och skapa förutsättningar för att de ska kunna känna sig trygga. Världens barn är Radiohjälpens insamling och Sveriges bredaste kampanj för barns rättigheter runt om i världen. Insamlingen genomförs i ett unikt samarbete mellan Radiohjälpen, SVT, Sveriges Radio P4 och 13 svenska biståndsorganisationer, ihop med tiotusentals engagerade från hela landet. Tillsammans gör vi barndomar möjliga. Så himla fantastiskt att alla som är med och bidrar till det här väljer att vara med i kampen för barns rättigheter. I det här samtalet så ska vi då som sagt fokusera på rätten till utbildning och till en skolgång. Att få gå i skola är ju en mänsklig rättighet, men verkligheten ser annorlunda ut för många miljoner barn. Och många står idag utanför klassrummet eller har inte tillgång till eller möjlighet att delta i undervisning. Vi kommer i det här samtalet få höra berättelser från projektet som Svenska Afghanistankommittén driver. Och de har länge arbetat för att just barn och ungdomar, och framförallt inom den målgruppen där det finns en funktionsnedsättning, ska kunna också vara del av samhället. Och det kommer vi att få höra mer om. Och vi kommer dessutom att få höra Barnfondens arbete om barns rätt till skolgång i Etiopien. Och där finns de på plats och de kommer berätta om hur projektet stöttar barn och familjer och bygger framtidsdrömmar. Så jag börjar med att bjuda upp Martina
Nu ska vi se om sliden byter här. Martina Hebell som är generalsekreterare på Barnfonden. Att komma upp och berätta lite grann om ert projekt i Etiopien. Och du hade kanske också en film med dig som du ville visa. Tack så mycket. Nej, jag hade ingen film tyvärr, men jag hade bara ett par bilder för att ta er med till Etiopien. För att bara visa att det är de här barnen som vi ju då jobbar både med och för som Barnfonden och med hjälp av Världens barn. Vi kan ta vidare för att prata om Etiopien. I Etiopien så är det ungefär 8 av 10 personer som försörjer sig på jordbruk, alltså 80%. Det är också ett av de länder i söder om Sahara som har absolut störst matosäkerhet. Vi har en inflation just nu på över 30%. Det är ett av de 10 länder i världen som drabbas hårdast av klimatförändringarna. Vi har väl 24-26 miljoner människor som drabbas av den långvariga torkan just nu. Det är också ett land som härjas av konflikter runt om i landet. Vi hör ofta om konflikten uppe i norr i Tigray, men det är en av många. Det bubblar runt om i landet och det poppar upp nya hela tiden. Vår partnerorganisation på plats säger ju att så fort vi har en torka så har vi konflikter. Och det är ju det vi ser när tillgången till livsförnödenheter som mat och vatten blir allt skralare, så ökar såklart spänningarna i landet. Många människor lever på flykt, många lever i krig, många lever i fattigdom. Det är där vi jobbar tillsammans med Världens barn. På landsbygden i södra Etiopien ska jag ta med till nu. Där sitter en grupp ungdomar och diskuterar hur klimatförändringarna påverkar dem och hur det påverkar rätten till utbildning. De börjar med att prata om fattigdomen såklart, om de låga inkomsterna, om föräldrarnas knappheten i familjerna och få pengarna att räcka till. Och hur den utdragna torkan förvärrar det här ännu mer. Hur skördar slås ut när det inte kommer regn. Hur skördar slås ut i de kraftiga översvämningarna. Hur skördar slås ut av de enorma gräshoppsvärmarna som kommer från tid till annan. De kommer till fattigdomen och sen pratar de vidare. Vad händer då sen? Jo, det som händer är att när familjen inte får det gå ihop, då tar man barnen ur skolan. För barnen behöver också hjälpa till att se till att få en inkomst till familjen. Att sätta mat på bordet. Vissa barn skickas till grannbyar för att hjälpa till hos andra familjer. Och det kan handla om att hjälpa till i hemmet, hjälpa till i jordbruket, hjälpa till med boskapen långa dagar ute på fältet. Det är barn som då tas från sin skola, sina vänner, sin familj för att jobba långa hårda dagar någon annanstans. Det handlar om barn som också tvingas migrera med sina föräldrar och lämna skolan för att istället vara inne på en annan ort och försöka bidra. Det handlar om flickor som tas ur skolan för att också giftas bort för en mindre mun att mätta när familjen har det riktigt, riktigt svårt. Så vi kan ju se hur klimatförändringarna påverkar barns rätt till utbildning och det händer nu. Och det kommer hända i framtiden. Och frågan är ju då, hur kan Världens barn råda bot på det här? Vi ser att det händer, vi måste agera i tid, men vad är det då vi kan göra? Tillsammans med Världens barn, eller genom Världens barn, så jobbar Barnfonden i ett projekt där som är väldigt, väldigt mångfacetterat i många olika delar. För det är ofta det som krävs för att göra verklig skillnad och skillnad som också fungerar och håller över tid. En jätteviktig del är att jobba just med inkomsten, det som ungdomarna identifierar som den här nyckeln, fattigdomen. Okej, hur kan vi skapa mer hållbara jordbruk? Hur kan vi klimatanpassa jordbruket? Vi jobbar med bevattningssystem, med andra tåligare grödor. Vi kan effektivisera jordbruket. Men också hitta andra alternativa inkomstkällor så att man inte ska vara så beroende bara av en sak. För att om skörden fallerar så finns det i alla fall någonting annat litet att falla tillbaka till. Men också som kan ge en inkomst under, mer kontinuerligt över året. Det handlar också om bättre förvaring av grödor så att när en översvämning kommer så ska inte allting bara förstöras. Det handlar om vaccinationer av boskap så att de också ska överleva, ha större högre chans till överlevnad när vattnet inte kommer.
Det handlar också om att vi jobbar med spargrupper och få in en sparande kultur och jobba med kan man säga, kvinnogrupper ofta för att sätta upp också när man får en inkomst att man skapar en kultur och ett system och också faktiskt en bankbok för att ha lite extra på kontot när någonting går sämre. Men också för att skapa sig ett litet investeringskapital för att kunna göra och utveckla sitt entreprenörskap eller sitt företagande. En annan väldigt viktig del i det här arbetet är att jobba med rådgivning och stöd både till familjer, föräldrar och till barnen själva. Om man nu har hamnat utanför skolan, hur tar jag mig tillbaka? För det är inte alltid så självklart och det kan finnas många olika typer av hinder på vägen. Det kan handla om att man inte vet hur. Det kan handla om att man som barn man vågar inte heller ta sig tillbaka. Men det kan också handla om att man som barn har haft möjlighet att jobba och tjäna pengar och bidra till familjen. Det känns ganska bra. Och att då få både familjen för föräldrarna att stötta och pusha barnet och barnet självt att gå tillbaka till skolan istället. Det är ju såklart en dialog och viktiga samtal vi behöver ha om vikten av varför det är så viktigt att man går kvar i skolan. Vi jobbar ju alltid med lokala, starka lokala organisationer på plats. Och det handlar ju också om att stötta deras initiativ. Både den lokala organisationen men också andra små samhällsinitiativ och lokala grupper som finns. För det finns jättemycket engagemang. Det finns jättemycket idéer. Det finns jättemycket tankar om vad man kan göra. Så också hur kan vi stötta de här typen av engagemang för att bättre ta tillvara på barns rättigheter och säkerställa att barn kommer in i skolan. Det handlar också om att prata om riskerna med barnarbete. För det är inte alltid någonting som föräldrarna tänker på eller medvetna om. Vad finns det för risker för barnet om man skickas iväg till en annan by? Så att medvetande göra om de här riskerna med barnarbete. Men också prata om vad är själva definitionen av skadligt barnarbete. Och att det faktiskt är olagligt. Om vi upptäcker det. Också se till att koppla det här barnet till de sociala nätverk som finns. Som kan hjälpa barnet tillbaka in i skolan. Men det vi också behöver göra är att vi behöver jobba med våra lokala myndigheter. Vi måste jobba med våra lokala myndigheter för vi vet ju att de har ansvaret för barns rättigheter. De har ansvaret för att barnen ska gå i skolan och ha rätt till utbildning. Och i ett land som Etiopien så vet vi att torkan kommer. Vi vet att det är översvämningar. Vi känner till den här typen av fattigdom och naturkatastrofer. Så här jobbar vi också med myndigheter för att de ska vara bättre förberedda inför nästa katastrof, att de också ska ha bättre kunskap och känner dem om hur just barns utsatthet ser ut och hur barn påverkas, för barn påverkas på ett annat sätt. Men också sen när katastrofen väl är framme, hur kan myndigheterna då agera i en översvämning för att säkerställa barns trygghet och rättigheter? Och som jag sa så de här kriserna och katastroferna, de händer ju. Det är inte så att vi går in och stoppar dem. Det hade varit fint om vi hade kunnat göra det, men tyvärr så sträcker sig våran förmåga inte så långt. Men det som händer är att när nästa torka kommer så är de här familjerna bättre förberedda. Om vi agerar i tid så kan vi se till att skolsalarna inte gapar tomma från början. Att vi kan lägga resurser på att hålla kvar barn i skolan och mindre resurser på att istället försöka få tillbaka dem. Och stötta upp dem i det som har gått förlorat. Tack. Stort tack Martina. Helt fantastiskt och alarmerande på många sätt såklart att få ta del av barnens kontext i Etiopien. Jag ber dig att sätta dig ner i en trevlig fåtölj. Och så bjuder vi upp Henrik Herber som är chef för biståndsenheten på Svenska Afghanistankommittén. Och så ska vi få ta del lite grann av ert arbete och ert projekt inom Världens barn som bidrar till en stärkt tillgång till skola och utbildning för barnen i Afghanistan. Varmt välkommen. Stort tack och välkomna alla som har kommit hit. Tillsammans gör vi barndomar möjliga och jag hoppas att det här är ett exempel på det som visar den oerhörda betydelsen av Världens barn-kampanjen såklart. Och vi ska visa kanske en film som inledning och sen ska jag berätta lite om ett projekt som just handlar om stöd till barn med funktionsnedsättning. Och jag ska också nämna att Svenska Afghanistankommittén har en monter precis bakom här så att om vi inte hinner med
allting nu så finns det alltid möjlighet att komma förbi oss här. Innan vi kör filmen kan jag säga då, som sagt, att jag arbetar i Stockholm på kansliet, chef för biståndssamordningen. Och jag får ofta frågan när man ser väldigt mycket av svårigheterna i landet och i synnerhet för barn, flickors rätt till utbildning och barn med funktionsnedsättning. Att det där måste ju vara något förfärligt svårt. Men jag hoppas också att man kan förmedla ett visst hopp, för att det som vi gör, det gör skillnad. Och jag får väl vara tacksam och säga då att jag har i mitt jobb dagliga exempel på vilken betydelse det faktiskt gör. Vi ska se om vi får igång filmen där, så ska jag... Du kommer att kanske bilda dig också eventuellt i bildspelet. Det ska komma ett par bilder eventuellt också, men jag kan ju prata lite så länge. Den här Semeja som vi såg här går ju då på en av våra skolor för barn med funktionsnedsättning. Och jag var bra, för det ser bilderna i bakgrunden här på Semeja. Jag kan ibland ställa mig frågan, vad skulle hänt med Semeja om den här möjligheten inte fanns? Och de 9 av 10 som inte har tillgång till skolor som har funktionsnedsättning. Om deras situation kan jag återkomma till om en liten stund. Semeja går ju då med 32 andra barn och det är en skola som hjälper barn med både syn, hörsel, nedsättning, intellektuell funktionsnedsättning. Och se till, tanken är ju då som framgick här att dessa barn ska få förutsättningar att sen komma in i allmänna vanliga skolor. Och i fjol så hade vi uppskattningsvis 3500 barn, varav nästan hälften flickor. Och det här är ju en av våra prioriterade målgrupper. Om man sen ställer sig frågan kring hur skulle situationen se ut annars, så är ju då, som vi alla vet, Afghanistan ett av världens mest fattiga länder. Och har man dessutom en funktionsnedsättning så är man i högsta grad utestängd från samhället och möjligheter att ha en försörjning utanför sin familj. Man räknar med att i var femte familj finns åtminstone en person med någon form av funktionsnedsättning och de flesta är barn under 14 år. Och dessa då riskerar att bli berövade sin utbildning. Men det är också väldigt mycket stigma, diskriminering och utanförskap. Så det handlar ju också, de här skolorna syftar inte enbart till att ge Semeja och hennes klasskamrater en utbildning. Utan det handlar om att visa och synliggöra personer i samhället som annars stigmatiseras. Så att bristen på kunskap är jättestor. Förutsättningar att kunna få tillgång till utbildning.
Så Svenska Afghanistankommittén får ju därför arbeta, bli överröstade. För att bryta fattigdom så behöver vi både jobba med kapacitetsutveckling till de stöd som finns runt eleven. Det är byråd, det är skolor, det är föräldrar. För att stärka förmågan att bidra till en förändring för personer med funktionsnedsättning. Men vi också då förser med själva undervisningen. Men vi behöver också jobba med mycket påverkansarbete på grund av deras utsatta situation. Så att ja, sammanfattningsvis så är det här en del av arbetet som Svenska Afghanistan-kommittén gör för personer med funktionsnedsättning. Vi har också en väldigt stor bredd av andra aktiviteter för den här målgruppen. Det kan handla om ortopediska hjälpmedel, det kan handla om utbildning av fysioterapeuter och liknande. Men just genom och tack vare Världens barninsamlingen så har vi möjlighet att ge ett stöd till förberedande utbildning för barn med funktionsnedsättning. Tack så jättemycket. Du kan ta med dig den här micken och så går vi och sätter oss och samtalar lite om de här projekten. Du kan sitta där kanske. Otroligt spännande att få höra både om Barnfondens arbete och Svenska Afghanistans kommitténs arbete. Det är ju, när jag lyssnar till er så är det ju slående hur mycket som hänger ihop. Både att rätten till en säker skolgång är kopplad till andra utmaningar såsom klimatkatastrofen och andra konfliktorienterade frågor i Afghanistan till exempel. Martina, vill du berätta lite mer om hur integrerat det här arbetet som ni gör i Etiopien också är med andra frågor såsom till exempel klimatanpassat jordbruk som jag vet att ni har mycket fokus på? Jo, men det är ju just det, och det här är någonting som vi har fått kämpa ganska mycket för de senaste åren, att också kommunicera kopplingen. För många tänker på klimatförändringar och så tänker man på en torka eller man tänker på svält, men man tänker inte på vad som händer sen. Och just att förstå att det har så många olika följdeffekter där utbildning är en, trygghet och våld är en annan och hälsa är en tredje. Det påverkar alla delar av ett barns liv. Och just det här att förstå att för att vi ska se till att barnen hamnar i skolan att jobba med klimatanpassat jordbruk är kanske inte den första kopplingen man gör, men vi ser det så tydligt för att ett barn ska vara i skolan handlar om att föräldrar ska ha råd att låta barnet gå i skolan. Det handlar om att barnet ska vara friskt, ha näring och faktiskt kunna lära sig någonting. Det handlar om att det ska finnas rent vatten som vi inne på tidigare idag och toaletter. Att det ska finnas lärare på plats. Att det ska finnas en skola man får gå till som är gratis och som inte är förstörd av bomber till exempel. Så här i det klimatanpassade jordbruket ser vi just hur otroligt mycket möjligheter det finns i droppbevattningssystem. I en annan typ av odling som också tål just både torka och översvämningar på ett annat sätt. Och hur man kan hjälpa till och stötta upp hur vi kan planera odlingen för att helt enkelt få en större utkomst av skörden. Så att föräldrarna får det lite bättre sätt. Du var inne på, Henrik, när du berättade om ert arbete i Afghanistan, lite grann kring just flickornas speciella utsatta situation. Det här projektet som ni driver i Världens barn syftar till att stärka just funktionsnedsatta. Men perspektivet på jämställdhet och i synnerhet efter talibanernas övertagande i landet måste ju vara ganska viktigt i ert arbete och även i det här projektet. Har du något mer som du skulle kunna dela med dig av just hur ni når ut till flickor och hur möjligheterna ser ut där? Jag tror att det finns en ytterligare nivå av komplexitet. Det var svårt innan att flickor kan gå i skolan. Man kan ju samtidigt påminna sig om de enorma framsteg som gjordes fram till maktövertagandet. Om man ser grundskolan för 20 år sedan fast det inte en enda kvinnlig flicka elev i skolan.
Och efter 20 år är 40% av eleverna i grundskola flickor. Så att de här framstegen får man inte glömma när man står här nu. Och det är det som också på ett sätt är lite deprimerande när vi har nått relativt långt i en väldigt tuff kontext. Jag skulle inte säga att däremot barn med funktionsnedsättning nödvändigtvis har det bättre eller sämre. De har haft det lika svårt hela tiden. Vi som stödjer framförallt grundskola och då barn med funktionsnedsättnings möjlighet att ansluta sig till grundskola. Vi ser ju det att vi har några tydliga krav att det vi ger stöd till inte diskriminerar eller utestänger varken killar eller tjejer. Att det inte bidrar till någon radikalisering och att vi heller inte överför några pengar till regimen. Men vi är ju begränsade på många sätt för att kunna genomföra utbildningen. Det är framförallt den högre utbildningen för tjejer som har varit stängd länge. Och även vi pratade tidigare här idag om högre utbildning. Men lite grann samma som du säger Martina, att det där är ju en helhet när det gäller att förse barn med utbildning. Det handlar om försörjningen, det handlar om påverkansarbete. Det handlar om att förstå att det är en rättighet, rätten till utbildning. Engagera våra lokala byråd, skolkommittéer och andra. Så att även om det nationellt finns starka förbud så finns det också möjligheter till förhandling och kanske sprickor i den där muren. Och vi försöker genom att vara lokalt anpassade och närvarande utnyttja det till fördel så mycket som möjligt. Det är ju i dessa tider av ett visst frågasättande av just biståndets effektivitet väldigt viktigt att lyfta fram de här exemplen som du var inne på. Hur starkt och framgångsrikt i synnerhet i just det här fallet svenskt biståndsarbete har varit i Afghanistan. Jag vet att Svenska Afghanistankommittén är också en av de största arbetsgivarna liksom i landet. Och det säger ju rätt mycket om vad utvecklingssamarbete också syftar till i förhållande till att prevalens, alltså vad heter det, förebyggande arbete när det gäller konflikter och krig och så vidare. Barnfondens arbete har ju också, just det här projektet som du berättade om i Etiopien är ju också i en konflikt, ett så kallat nexuslandskap där det har varit lågintensiva konflikter återkommande. Och jag vet att ni också har ett annat projekt i norra Etiopien berättade om i en annan kampanj som heter Musikhjälpens regi. Vill du berätta lite mer om just kontexten i Etiopien och hur ni arbetar där? Jo, men jag tycker att det är så intressant att också prata om. Vi kan prata om samma land, men samma land kan vara så stort och kan ha så otroligt många kontexter inom samma land och vikten av just den lokala kännedomen, de lokala partners, att hur jobbar vi i just det här området och vilka är utmaningarna just här. I området i södra Etiopien har det varit mer lågintensiva som du säger, men högst närvarande. I norra Etiopien så har det ju varit inbördeskrig, eller är, där vi har en helt annan typ av konflikt, en beväpnad konflikt med enorma flyktingströmmar. Så där handlar det ju om att se till även samma sak där med utbildning. Utbildning är jätteviktigt i konfliktområden, i katastrofsituationer. För att också hjälpa barn till en känsla av normalitet. Så att det inte handlar inte bara om just rätten till utbildning. Utan också för att bearbeta trauman. Att hitta tillbaka till någonstans det vanliga. Och hitta sig själv eller hitta ett lugn i en värld som är helt och hållet fylld av kaos. Så att i norra Etiopien så blir det ju någonting annat som vi gör. Jättemycket mer det psykosociala stödet. Bara möjligheten att ha utbildning där det också kan vara lite alternativ utbildning för skolorna går inte att använda, vad kan man hitta istället, men att det också finns trygga platser och att hur man jobbar där. Så att där handlar det ju inte om det klimatanpassade jordbruket utan här är det något annat. Och det är väldigt viktigt att se och förstå de här olika och se att vi behöver verkligen olika angreppssätt när vi jobbar med barns rätt utbildning. Och i Afghanistan är det ju också en kontext där du har en väldigt stor skillnad mellan förutsättningarna för barnen på landsbygden och i storstadsregionerna. Når ni ut, nu är ju det här ett projekt och det är ju klart att ni inom
sak arbetar holistiskt på flera fronter samtidigt. Men når ni ut i det här projektet även till barn i de mer landsbygdsområdena eller rural areas? Jag är jätteglad att du frågar, för det är en sak som jag tror vi är kända för är just att om idag 8 miljoner barn kanske går i reguljära skolor, så är organisationer som Svenska Afghanistankommitténs syfte och mervärde att nå de som är längst bort från det reguljära skolsystemet, de som är de mest otillgängliga ställena på landsbygden. Och det är där vi också har jobbat upp vår verksamhet. Den här filmen som vi såg exempelvis är från en landsbygdsdistrikt utanför Talokan i Tashar, en provins upp mot Tadzjikistan. Och det är det som också definierar, tror jag, vårt arbetssätt. Att jobba mycket med lokalt baserad utbildning och byråd och inflytande tillsammans med familjer och barnen på plats. Och du var inne på det också, Martina, tidigare, men vi kanske ska touch base lite mer på det, hur barns rätt till skola och utbildning också tricklar iväg med positiva effekter för hela familjen och i förlängningen även hela samhällen. Ser ni sådana liksom resultat i ert projekt och hur visar sig det i så fall? Alltså vi vet ju, det är ju en högst grundläggande, så vet vi ju att utbildning är grunden för all form av för fattigdomsbekämpning och för demokratiutveckling. Och det ser vi ju absolut. Vi ser ju när barn stannar kvar längre i utbildning och framförallt får en tillgång till utbildning som är mer inkluderande och mer tillåtande, hur de växer och tar en större roll och större ansvar i sitt samhälle för att utveckla sitt samhälle och också för att vara stöd till andra barn och elever. Vi har fantastiska initiativ med tjejgrupper i skolan som sen själva genomför uppsökande verksamhet när de säger att det är en tjej som inte kom till skolan och verkligen går hem. Varför är du inte här idag? Man ser till att få tillbaka dem eller man anmäler om man misstänker någonting så att det kommer upp. Så just det här, barn i skolan lär sig otroligt mycket som är helt centralt för hela området och för att ta det vidare. Plus att, som vi har varit inne på tidigare, att skolan är en jätteviktig plattform att jobba med. Du har barnsamlare, du har engagerade lärare, du har en mötesplats för föräldrar också. Och där man kan samla engagemang och man kan sprida kunskap som sen också går vidare ut i området. Det blir så tydligt i de här samtalen när vi pratar just om barns rätt till hälsa, skola och trygghet, att frågorna hänger så, är så otroligt sammanlänkade. Så varje gång om vi pratar om rätten till skola så berörs också menshälsa eller sexuell reproduktiv hälsa eller jämställdhet och likaså trygghet och säkerhetsfrågor är kopplade till det. Vad skulle du vilja säga, Henrik, som ett medskick just från Afghanistan? Jag vet att ni har en väldigt osäker situation just nu där det har förbjudits liksom svenska företag och så vidare, svensk verksamhet eller hur det nu uttrycktes överhuvudtaget i Afghanistan. Hur har ni navigerat i det och var står ni just nu och kan ni driva ert viktiga arbete fortsatt i Afghanistan? Vi har det mesta av vår verksamhet på gång. Vi brukar säga att det på övergripande nivå är 2/3 av verksamheten. Sen är det mer inom hälsa och utbildning som vi kan göra. Det kan finnas olika provinser, det ser olika ut. Landsbygdsutvecklingen har varit lite svårare på sina håll. Sådär. Men det är dagsnoteringar, så vi är ju väldigt på tårna. Att vi ska kunna följa och se till att vi kan fortsätta göra det här arbetet. Men jag tänkte också återknyta till det som effektivitet och frågan om bistånd. Jag menar, det vi kan göra är att väcka opinion för att fortsätta ha ett starkt stöd och solidaritet med Afghanistan. För att vad är effektivitet, kan man ju fråga. Om Semeja kan gå i skolan istället för att vara undangömd och nu drömmer man om att bli läkare och få möjlighet att kommunicera med sina vänner. Jag menar, det tycker jag är väldigt effektivt. Sätt. Och tack vare då kampanjen och möjligheten vi får inom Världens barn så är det också ett medskick att fortsätta som ni gör, engagera er och bry er om för att uppmärksamma barnens behov, förändra attityder och värderingar. Det är ett långsiktigt arbete och det är ett träget arbete, men med de här
man kan tycka få exemplen ändå, så gör vi skillnad över tid. Det kommer att ha stor betydelse. Bara lägga till också den här med utbildning och vikten att utbildning är så, det är så mycket, det är så mycket mer än bara säga, men bara det vi tänker på med att man ska gå i grundskolan. Alltså vikten av att tänka på att utbildningen börjar så tidigt, vad vi kan göra och redan att jobba med små barn, med förskolor som är ganska ovanligt fortfarande på många håll. Vilken enorm skillnad det gör, för när du också har en förskola, skola, så möjliggör du också för mammor och äldre syskon att antingen gå i skolan eller faktiskt arbeta och inte ta hand om små barn. Du stimulerar barnets utveckling redan från start, det kognitiva som börjar komma igång. Sen har du skolan med att det finns yrkesutbildningar eller någonting högre för också anpassa. Vad är det som kommer sen? Vad är det jag behöver lära mig för att kunna försörja min familj om 10 år? När jag kanske inte kan försörja mig på jordbruk längre för det finns inte vatten till alla. Och också de här alternativa utbildningsformerna där det inte finns skolor. Vad finns, vad kan man göra där? Vad kan man hitta? Så hela tiden hitta de här initiativen för att omfamna hela utbildningsspektrat för barn och unga. Och lika så skulle vi då kunna flagga för just folkbildningen i Sverige och den mobilisering som vi gör i våra olika organisationer för att sprida den här kunskapen som ni har delat med er av i den här panelen, för att mobilisera och se till att de här krafterna verkligen riktas mot där det behövs som allra mest. Jag vill tacka er så otroligt mycket för fantastiskt fina insikter och att ni har delat med er av de framgångar och det resultat som hela världens barnkampanjen faktiskt bidrar till, både i Etiopien och i Afghanistan, och önska er all lycka till med det viktiga fortsatta arbetet. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Stort tack.